välkomna hit en helt ny video på min kanal. Idag kör vi Rob... Tjena, tjena, välkomna hit en helt ny video på vår kanal. Idag kör vi Roblox, idag är vi poliser. För att tjuvarna var fulla, men jag kanske ska byta lite senare. Ja. Ja, ska vi se, gå och gripa lite tjuvar nu och fixa lite saker. Sen ska vi se om det är klart. Om man kan byta till tjuv om någon leftar liksom på tjuv. You know, I think. Här har vi en liten tjuv. Vad gör du här ute så sent på kvällen? Precis, jag går in. Ja, jag kör med noobskin för att mitt andra konto vill jag inte köra med på datorn. Men ja, där har jag lite bättre saker för att jag vill inte att ni lägger till mig där. För att det är mitt, för det är mitt privata konto där jag bara lägger till mina vänner. Men ni får gärna lägga till mig på det här kontot. Där heter jag Snoffla 1. S-N-O-F-F-L-A 1. Helt enkelt. Ja, jag tänkte dra och ta en helikopter när alla skurkar har gått. Hey bitch, take the... Jävlar, vilket terrorism. In här fort innan tjuvar kommer. Okej, okay, I hope... Det kommer inte in någon tjuv. Tur. Jag ska gå upp och ta en helikopter och flyga lite. Först ska jag klä på mig mina poliskläder. Sådär. Jag ska inte vara någon mördarpolis. Jag tar ingen shot. Vad fan kom han in? Jag måste gripa honom. Man får inte vara... Okej, okay, you're taking. Ja, jag ska gå upp och ta en helikopter och flyga iväg. Då kommer upp här på taket. Kommer upp helt enkelt här bara. Då fortsätter jag gå upp här. Det är en fucking gangster. Jag dog. Why did you do that for? Jag blev mördad. No shit, bro. Den här är så mycket roligare än Prison Life. Prison Life var tråkig. Åh, vad det tur det funkar. Nu är vi tjuv här helt enkelt. Jag bytte för att ja, det är tråkigt att vara polis. För det är mycket roligare att vara tjuv. Där står det polisbilarna är mycket snabbare än kriminalbilarna. Så vi kom... Jävlar, vilken snygg helikopter! Det brukar inte finnas en grön helikopter, gul helikopter, orange helikopter. Good Swedish system. Orange helikopter där uppe. Det brukar inte finnas det. Det är nyhet 2017 limited. Ja. Om ni hör några ljud så är det bara några kompisar. Vi är hos just nu. Och jag tänkte spela in en video bara för att det är kul. No shit. Spring! Jag kommer inte in här ute. Han punchar. Jävlar, what the fuck? Nej, sorry för att jag var tyst en stund. Jag tänkte mer på att hoppa upp på den där än att tänka på er. Fan vad taskigt det låter. Nej men, jag kör... Jag ska försöka slå upp dörren här. Så bara trycker jag på shift. Alltså så missar jag dörren. Helvete. Nej, jävla skit. Ja, jag fixar en webcam där. Hej, hej. Okej, nu såg ni inte så mycket där. Jag fixar en liten webcam så jag kan, så ni kan se mig när jag spelar. Som typ ingen vill, men... Ja, men vad fan. Det är ju helt stört. Why that's happened? Jag blir skjuten, det är ju schysst.
kan inte hända det där. Det är orättvist. Hoppas han inte kan ta mig. I standing on your head. Han grep mig. Fuck that shit. Hoppa, hoppa, hoppa. Ej, man kan hoppa ut ur. Ha. Okej, nu gäller det att puncha. You punch. Så vi kan rymma. Jag hoppas någon är så bra så den liksom går och punchar. Nej men vad i helvete. Ja, då får jag göra det själv då. Jävla jobbig. Bara run. Nej! Nej! Puncha bror. Det ska vara djurpunch. Hey, what the fuck? Do that again. Nej. Ej, man är med. Åh, vad jobbigt. Bara ha. Men det gick inte att köpa kor. Livet på fängelset. Tror jag videon kommer heta. Så bara springer vi nu, spring. Så den ska alltid stängas när jag kommer. Jävla snäll. Kanske är så länge man slår som länge är den öppen. Jag blir så jävla arg! Alltså jag kan inte stå här hela tiden. Okej, jag ska klara nu. Jag ska fucking klara nu. Jag bryr mig inte. Jag ska klara det. Run. Håll i skift och spring. Ja, jag sa ju det. Jag skulle klara den här gången. Vad härligt. Ja, då är det bara att klippa under här då. Snart är vi fria. Vi måste bara svinga till det där borta. Och sen krypa under där också. Sen är vi fria. Bara det inte är några poliser här nu så är det lugnt. Så det är lounge som mina kusiner brukar säga. Då kryper man under här helt enkelt bara. Så där, nu är vi rymt. Sen är jag bara att ta den där bilen som står där kanske. En Lamborghini. Nej, det är en Lamborghini. Den kostar 100 000. Jag har inte råd. Så för att åka den måste jag få 100 000 kronor. Men jag måste åka och råna lite nu. Nu har vi rymt helt enkelt. Jag vill kolla bort lite så här som ni ser ibland för att jag hör ljud utanför och jag är ganska rädd för att någon ska komma in och förstöra videon. Jag kan ju bara klippa bort det egentligen, men det skulle vara jobbigt. Inte att klippa bort det, men att det försvann. Hela videon. Eller inte hela videon, men en liten bit av... Ja, men vad fan, lär mig svensk. Åh, härligt, bilen funkar så. Shit, vad långsamt det går åt. Är det snabbast det går eller? Jag känner att det börjar lagga lite för mig. Jag hoppar in. Och sen hoppar jag ut. För att gå till driver. Och köra bilen. Går det så långsamt att gå eller också? Eller? Nej. Som ni såg i min förra video så rymde jag också. Jag kommer att köra den här ibland, den här banan, för att den är ganska kul. Helt enkelt. No shit. Sen kan jag köra andra banor också. Andra spel ibland och... Ja. Jag kommer nog mest köra Roblox, kanske. Hej, hej! YouTubes! Så...
Ja. Vad ska man säga? Jag byter nog bana så ses vi... Så ses vi... När jag hittat en kul bana. Nej, vad fick jag ut? Abracadabra! Abra! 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 Nu borde Roblox-spelen komma upp här. Här kom det upp. Där kommer jag redigera bort sen, så det är en launch. We comes to say the world tonight. We're gonna make vad jobbigt. Okej, så gör ni med det gamet. Om ni inte orkar se det här, det är bara att spola förbi. Det är bara att spola förbi. Eller så klipper jag bort det. I don't know. Vad gör det? Vi gör det som händer, helt enkelt. Vi kanske finns kvar, så då ser jag allt det här. Jag är ganska trött faktiskt. Klockan är inte så mycket, men jag kom hem igår natt. Jag har inte gjort så mycket. Och det är bara 150 objekt kvar. Som ni ser här i bakgrunden, så är det här, så är jag inte hos mig. Jag är hos våra grannar, vi åt middag här och jag tänkte spela in en video. För jag orkar gå hem och spela. Jo, det gör jag, men här finns det Red Bull här lite. Ja, men inte för att jag dricker det, nej. Men om ni dricker Nocco, skriv i kommentarerna, för det kan man ganska gott. Okej, så där, nu är vi inne här på banan och nu ska vi vänta på att det är vår tur, helt enkelt. Och ja. Och vi kör Murder Mystery. Det är ganska kul faktiskt. Jag är ganska trött också faktiskt. Fuck. Fuck, nej. Shh. Lobby created by Sirak. I want murder. Try. Rip high. Okej, nu känns det som att gamebird ska börja start här. Nu börjar det. Och jag tror jag blir vanlig. Jag är vanlig. Så är det. Så nu ska vi akta oss för mördaren. Vi får göra musik. What the fuck, stäng av radio. Ska jag stänga av ljudet helt? Fan, vilket jävla ljud. Sådär, då trycker vi escape. Jävlar vad rädd jag blev där. Resume game. Jag orkar inte. Jag ska faktiskt för mördaren bara. Här ligger en coin.
I'm going in here. Min kompis, han hittade ett hemligt ställe på en bana. Varsågod. Ja, jag behöver bara skriva det. Se vad de andra skriver. Hej YouTube! YouTube says hi. Says hi. Oh, jävlar, det är bara ett svärd som ligger där helt random. Nu försvann det. Rip. Who's gonna rip? Står du stilla? Jävlar, det är hon som har radion, vad jobbig. Ja, nej det går inte att sitta. Här kan vi inte gå in. Okej, vad hände? Vem vann? Vem förlorade? Vem förlorade? Vem vann? Vi vann. Härligt. Jag ska bara checka min YouTube-kanal. Check my YouTube channel. Fan vad cringe det låter. Och nej, jag glömde E. De bara, what the fuck is my YouTube channel. Oh shit, här känns det som det har hänt någonting. Så du får vara tyst en stund. Jag brukar vara tyst om mina videos, det är så jävla konstigt. Varför är jag tyst? Varför? Jag vill inte vara... What the fuck was that? Jag vill inte vara tyst, jag vill kunna prata. Jag ska bli vän med den där with... Tin pins. Oh shit, what the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck? Jag ska leta efter den där killen Tinpin. Tinpin. He's gonna make a YouTube video late. Nice. Bro. Jag måste lägga på nu. Shadow, vi ses i nästa video. Glöm mig inte att prenumerera, kommentera och likea, så ses vi i nästa video. Hej då. Jag måste göra en annan sak nu. Hej då, vi ses snart igen.